allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Och vi ska testa dessa på idag. Det här är alltså någon durian mochi någonting. Och det här är ju de där som många har gjort så här fire noodle challenge. Något sånt där. Som min syster och hennes sambors köpte till oss när de var i Helsingborg. Så tänkte de att detta passar också att spela in en video på. Så tack så mycket. Så jag vilket vill du börja med? Vill du börja med starkare eller vill du börja med det här som ska lukta äckligt? Jag tror det, för då kan man få bort smaken med det, om det är äckligt. Ska det lukta äckligt? Jag googlade fram lite. För att min syster ensam och berättade lite då när jag lämnade det. Men det ska ju vara världens mest stinkande frukt, det här durian då. Det är ju det sämre då. Ja, jag vet, durian. Hearty durian. Ja. Så är den också känd för att innehålla mycket näring med viktiga mineraler och vitaminer. Så det är verkligen en superfrukt. Så luktar illa men en bra? Ja. Okej. Okay. Jag är nervös för detta. Jag tror inte kokar nudlar här innan. Men jag tänker eftersom de har gjort det sån här mochi, då kanske det inte luktar lika äckligt. Jag tror också. Och det har legat där då. Så är det nog inte... Det är ju inte liksom det färska. Så. Nej. Nej, det öppnar också ur den såsen. Men inte jag, nu. Det är vidare. Känner du? Jag börjar nu känna någonting. Får vi få lite upp den? Ja. Siffa. Nej, men lägg av, jag kommer spy. Det luktar skitäckligt. Så himla illa var det. Jo, det luktar äckligt. Det luktar inte gott, men det luktar inte så illa. Spyr liksom inte. Än. Åh, vad äcklig konsistens. Det ser ut så här då. Så igen. Som det skiljer. Det var inte en figur nu. Men jag luktade ju. Ja, men jag vet att det var minst halva. Oh, cool. Det är nästan vad jag inte vill reagera. Så när det sista pojkan smakar här, du ser. Det var inte gott. Men det var inte så illa. Det är en väldigt unik. Vi har inget godis eller fika som är i närheten av det. Mm, tack gode gud för det. Vad ger du? 3 av 10. 1 av 10. Elak. Men jag gillar inte så här gelékonsistens och så. Så att det ska bli kul sen att se vad min syster och hennes sambo tycker. Det var kul att prova. Mm. Men så jag pausar videon så kommer vi tillbaka när nudlarna är klara. De är mer nervös. Ja. Så jag har kokat nudlarna. Den här starka såsen är i och de där frösidsgrejerna. Jag vet inte vad det är. Så jag får inte spilla. Men vad är det, chiliflakes va? Jag tror det är typ så sjögräs eller någonting, jag vet inte. Mm-hmm. Men vi testar. Okej. Okay. Är du redo? Mm. Skål och slik. Mm. Vi skål. Mm. Jag är hungrig. Den kom snabbt. Bara det landade på tungan. Mm, den var... Men smaken är god. Det var ingen sån hetta som smyger fram. Den är bara bam. Men om vi jämför med de som vi köpte förra gången och provade. De här var mycket godare. De här var goda. De förra smakade ingenting. De såg av vatten typ. Och var starka. De här smakar faktiskt gott. Ja, det här var det jag sa. Men det är, alltså, men det är ju sagt, alltså jag svettas lite halvt här. Men ja, alltså. Får se om vi är klar. Vi ska spela in en till video efter detta så får vi se om vi kan prata. Men de var riktigt goda. Mm. Det är jag väldigt förvånad över. Vi ger den här faktiskt en 7 av 10. I smak? Eller? Nej, för allt. För allt? Mm. Men vad ger du dem i hetta då? Alltså...
Eftersom jag klarar av det så var det väl en 8. Men då har du bara tagit en 8 av 10. En skillnad. Men jag känner, det här är liksom, ju mer man äter, ju mer vänner man ser vidare. Vi får se. Riktigt goda nudlar. Mm. Det är ju inte alls sådana här billiga och dåliga nudlar. Smak får jag det 7 av 10. Hetta 9,5 av 10. Alltså jag tycker de var jättestarka. Så har jag lite dryck här. Känns bra. Det var skön. Prova då om ni vill ha salt. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni tyckte om det så ge den en tumme upp. Prenumerera, kommentera något kul. Följ mig på Instagram, Call Me Seamless heter jag där. Som alltid så lämnar jag en länk ner i beskrivningen. Så det är bara att klicka på länken och trycka på följ. Och så till nästa gång vi ses får ni ha det så jättebra. Ta hand om varandra. Hej då! Life is good, best I've ever felt.